Det är Stockholm. Och här kommer Balsano till två mot institution direkt. Balsano kommer in på kasten. Kanonläggare. Bra räddning kastar i Skedman. Karlstad ställer dem istället. Svarfar över Eklund och 1-0. Fin passning. Just det, fin Svarfar. Eklund dyker upp som har dykt upp hela säsongen för Karlstad. Lugna ner. Ja, det är alltid en avvägning om man ska trycka på i kontringen när man vill komma upp och få ett mer etablerat spel. Och där Karlstad har det tålamod och bollen kommer ner till Wagner 2-0. Jag tittar ner i mina papper, då står Karlstad till och sätter 2-0 genom att kan ställa om. Eklund till Svarfar, räddning Grusell. Så sätter igång snabbt, nu går fram tillbaka till 2-1 situation, där kommer Meijer, han vänster lyt också. Meijer försöker passning, Karlstad mot Dahlström, skulle kunna få Dahlström istället. Om sig lägger istället för Karlstad, Svarfar avvaktas över Eklund och skjuter mål! 3-0 till Karlstad, andra mot matchen, Frida Eklund! Balsano. Ebba Johansson kan komma runt, bort Ebba Johansson kommer ner och skjuter mål! Ja, hon har tagit otroligt mycket avslut Ebba Johansson och nu får hon utdelning. Fint agerat ut vid sargen och vänder bort Amanda Karlsson och sen får ner i Skedman och trycker upp 3-1 i nättaket. Eriksson söker bort mot Fria Nilsson men den fastnar på Svarfa. Svarfa slår bort den bollen. Balsano kommer ner med skott. Mål! Isabel Balsano tar vara på misstaget från just det min Svarfa och Oxberga sätter 3-2 och skapar verkligen. Han passar in mot Ebba Johansson. Johansson vinner tillbaka bollen. Kan han hålla undan för Thorén. Vill ha med sig fin så får ingenting. Men vinner bollen ställt själv. Johansson kan komma skott igen. Nu kommer skott igen. Nu kommer en kvittering. Ebba Johansson. Ja, hon vill ha med sig ett frislag. Ingen åtgärd från domarna. Hon vinner bollen tillbaka själv istället. Och sen bara trycker upp 3-3 ner taket. Och matchen är kvitterad. Det är 16-11 i den andra perioden. Balsano ner till Henriksson så kan flänga ner till Johansson, spelar tillbaka till Balsano istället. Det är Johansson, vilket fint spår, vilket klappspel av Åkersberga. Och sen sitt tredje mål i perioden, 4-3 till Åkersberga. Ja, men vilket fint spel, Henriksson till Balsano till Johansson och återigen rätt upp i nättaket. Den fan är bra ut att Dahlström styr ut den av sargen. Det blir lite misskommunikation där mellan Henriksson och Johansson, vem som skulle ta bollen. Balsano med ny chans. Skott utanför Sarjetur, Henriksson mål! Ja, hon dyker upp på bortestolpen och sätter 5-3. Kanske pass till Hane direkt skott här. Passar man kanske, ingen tar avslut kändes som, alltså bara passningen. Nu kommer skottet vid mål! Det kommer avslutet, det tar på en Åkersberga spel från Åkersberga, men det blir inte kasta om för de får sitt fjärde mål. Skott av Wallgren och 4-5. Men skottet till Hane. Så fick jag skjuta för ner bollen på kassen. Åkerberg får bort den. Ebba Johansson. Får hon ut egen zon? Ja, får hon. Va? Tärnen är på eget mål. 5 sekunder kvar. Hane upp. Slänger den på kassen. Åkerberg får bort den. Johansson håller i den. Vi har en signal som fick Gunnar att ett fjärde mål för Ebba Johansson. Ah, hon lämnar matchen som 4-målsskytt och framförallt 3 poäng får de med sig hem till Stockholm och Åkersberga. Om man ser så tabelläget. 15 poäng för dem, 15 poäng för Mora, 15 poäng för Karlstad. Och skaffar sig bra möjligheter inför fortsättningen för att kunna lösa ett nytt kontrakt.